Då så, mina damer och herrar, då ska vi faktiskt ta och börja kadda upp en liten enkel grej. Och vi ska kadda upp axeln som är beskriven i ritning T1 01 001. Ja, och som vi ser så här är en axel, den är rotationssymmetrisk. Så vi kommer börja med en sketch. Den kör ut på frontplanet. Det första jag gör är att dra en centerline. Hopp. Vad fin det blev. Och den måste givetvis vara horisontell. Det är viktigt. Och nu kommer jag rita ut de yttre måtten så att säga. Så vi får en halv figur som vi sen kan snurra runt. Jag drar uppåt. Åt sidan. Uppåt. Så. Och sen kommer vi gå inåt en bit sådär. Det betyder att nu är allting blått. Det betyder att vi inte har... Vi har inte bestämt tillräckligt mycket, men vissa saker är med. Jag har en inställning som gör att vi får upp gröna rutor som visar upp vilka constraints som finns. Det här visar till exempel att den här är horisontell och den där är vertikal. Som ni kanske märker så hoppar jag över en hel del bitar. Ni ser här ute i hörnen så har jag inga... Den här utskärningen, ett DIN 509, hoppar jag över. Radier hoppar jag över och fillets och chamfers hoppar jag generellt sett över. Vi kommer få snart se varför. Jag tar och går ut ur den här och så går jag ut och så kör jag Features Revolve Boss Base. Och då får jag frågan, vill du stänga den här? Och det vill ju jag. Och då vill jag snurra runt den här 360 grader för att få liksom en stängd figur. Jag trycker på grönt. Jaha, vad fint det blev, men jag har ju fortfarande inte bestämt hur stor den ska vara, så det måste vi göra någonting åt. Så vi går tillbaks. Och nu kommer jag kunna börja sätta mer på den här kommandot smarta människans grejer. Och jag börjar genom att sätta hela längden. Sådär. Och vad är det mer jag känner till? Jo, vinklar brukar jag försöka sätta ut ganska tidigt. Så. Om vi säger att jag sätter generellt så att från linje till linje, jag tar inte längden på linjer. Även om det är möjligt att göra det. Men ni kommer upptäcka senare när ni modellerar mer att det är normalt sett arbete att ta linje till linje. Så där. Utan här måtten. Om vi ser när vi klickar på en center här uppe får ni radie. Men vi vill ju köra diametern. Så då drar man helt enkelt ner den och så får man ut den dit. Hopp. Så där. Det blir mindre och mindre som är blått på ritningen. Det betyder att man alltså börjat definiera upp det hela. Och här ser vi, här är 12H7. Ja, sådär. Bra. Och när vi går ut nu så har vi en markant mer komplett bit. Den här måste ju svarvas som ni säkerligen förstår. Kanske till och med slipas efteråt. Men vad har vi då för bekymmer? Jo, ni ser att vi kommer utgå från ett ganska stort stycke. Och sen kommer vi behöva skära bort ganska mycket. Men i det här fallet har vi inte så mycket val. Men när vi svarvar nu då så kan vi inte göra ett helt skarpt hörn. Men här är det ju ett... det behövs ett skarpt hörn i alla fall. Så gör vi det då. Jo, vi kommer göra ett fristick. Så då går vi in här på frontplane. Och så modellerar vi upp efter det som står i ritningen. Så att det lyser upp. Så. Så. Sådär. Återigen så behöver vi en centerline. Den lägger jag utifrån mitt origo där. Åh, fint det blir. Och så kör vi ut. 15 grader. Den till den. 15 grader. Sen slänger vi ut här. Vad ska vi säga? 02 kanske. Vad står det på ritningen? Det är exakt vad det står. Så där. Och så har vi lite mått till 0,95 de här emellan. Nu saknas det ett mått på ritningen. Och vi vet faktiskt inte. Då tänker jag att då gör vi den lika stor som andra. Trycker på den första linjen. Håller en kontroll och så väljer jag emellan att de ska vara lika långa. Så jag väljer equal. Ja, har jag fått ut det där. Men nu ska vi till radier här då. Och det skulle jag kunna ta och göra med det här sketchfillet. Men jag har som van att inte göra det, för det blir lätt komplicerade skisser på det viset. Nu går jag tvärtom och kör en revolved cut. Så jag snurrar och skär bort materialet istället. Nämen, vad fint. Så kör jag fillet. Och då är det 02, va? Ja.
Och det avgörs ju då vilken nosradie svarvstålet har. Gött. Så där då. Nu börjar likna någonting. Och längst här ute så ska jag ha ett gänga också. Så då går jag in här i hole positions. Så går jag in på positions, klickar på den yta jag vill borra på. Det är den här. Lägger ut den i origo för den är helt i mitten. Så går jag in på type. Och jag väljer gänga. Och jag ska M6, då ska jag faktiskt ha. Och den ska inte gå igenom allt utan på en av collisions väljer jag blind. Och jag vill ha den här, hur mycket blir det? Det blir 12 och 16, va? Sådär. Mhm. Men sen har den countersink här ute. Och den är väldigt liten. Nämen, det ska ju vara M5. Då behöver vi inte vara ledsna för. Då går vi tillbaka och så ändrar vi bara. Så. Och hur stor ska den här bli då? Då har vi 0,9. Då kanske det är enklare att vi går och gör den efteråt. Vi klickar ur den sådär. Ja. Och så kör vi våran chamfer. 0,9. 45 grader. Det blir fint. Där har vi vår countersink. Så ska vi in med lite fler såna här chamfers. Så kör vi det. 1 gånger 45 för de här båda kanterna. Det är för att man liksom inte ska bli så vast på dem. Har vi något mer stort vi måste få till? Ja, vi har ju en M5 här emellan. Om vi förutsätter att de här alltid kommer att bli likadana så skulle vi kunna ta och göra det här med en mirror. Men det ställer ju till det lite grann. Va? För det kan ju mycket väl bli som så att jag kommer ha någon form av annan gänga på just där. Så vi försöker hoppa över och modellera på det viset. Men det skulle gå. Kör en hole wizard. Positions. Klickar ut här. Återigen origo. Går in här. 12-16. Jag är nöjd. Bra. Så där då. Och så ska ju jag ta den mot att lägga in ett kilspår. Och det gör jag enklast genom en extruded cut. Men då behöver jag ju någon form av sketch att jobba på. Jag kan inte gärna rita en sketch ute på en rund yta. Jag skulle kanske kunna göra något komplext med hjälp av en 3D-sketch. Men det absolut enklaste är att jag lägger ett nytt plan, en referensplan. Trycker på plan. Klickar på ytan jag vill ha den på. Den blir tangentiell. Sen väljer jag mot en annan ytan ska ligga mot och vi kan lära parallellt. Då ser ni att då får vi ett plan som är tangentiellt och parallellt mot det här planet. Den finns inte i verkligheten, men vi använder den. Och på den här planet nu så väljer vi sketch. Så lägger vi. Och då ska vi ta och lägga en sån här, vad heter det på engelska? Straight slot. Och hur stor ska den bli då? Ja, jag vet från här kanten till där så ska vi vara 5 mm. Bra. Och hur lång ska den bli då? Och där ser vi att den är 14, men det är från kant till kant. Så då klickar vi i de här från början. Nu får vi center till center. Ja, men det är inte så farligt. Så då går vi in på leaders. Så väljer vi max och max. Sen klickar vi in och säger 14. Sådär. Och bredden på den här, den ska vara 4. Sådär då, nu börjar det bli någonting. Och där såg vi att den förändrades i sin längd när vi ändrade radien på den. Features, extruded cut och den ska gå ner 2,3 mm. Sådär ja. Och så ska vi ha en chamfer också på slutet för att det ska vara enkelt att föra in den här axeln. Och den ska vara 1,5 gånger 15. Sådär. Och till sist så kan vi inte göra den här heller sådär utan där måste vi ha någon form av radie. Det har vi. Fillet. 1,5. Vad bra. Då har vi egentligen en figur som ser korrekt ut. Vad är det som saknas då? Jo, det är materialet. Då ska vi ta och lägga till det. Då högerklickar vi på material. Så går vi ut i din materials. Och vi väljer att göra ett...
automatstål. Och då kommer vi ta den här. Och poängen med automatstålet är att den går att svarva i väldigt bra. Det blir korta spånor. Och i förhållande till sin styrka så får man en väldigt snabb, ja, låga skärtider helt enkelt. Sådär. Sådär ser den alltså ut. Tack och hej.